Du, att AIK nu knaprar in med 6 omgångar kvar, det är 5 poäng ner till AIK på andra platsen. Vad säger du om det här dramat? Nej, men de har legat och fiskat lite i det tysta. Det är dags att de hamnar i fokus lite grann nu. Jag tror att de har trivs rätt bra med att ligga liksom i bakrummet och plocka sina poäng. Men det är ett bra, stabilt lag. De har tappat 2 bra spelare, men de som har ersatt ser ut som de har gjort ett bra jobb. Men som jag sagt tidigare, om det är Elfsborg eller AIK, vi måste göra vårt och fokusera på vårt, vad vi kan påverka. Sen är allting allt annat än bonus. Nu är det tajt. Det är ni, Elfsborg, AIK i racet som det ser ut nu med 6 omgångar kvar. Hur märks det i truppen, tycker du, att det börjar tajta till sig lite? Ja, inte alls egentligen. Jag tycker att vi fungerar och ungefär på samma sätt som vi har gjort under hela säsongen här. Jag tror att vi idag har sett en liten symptom att vi har varit lite stressade, men det tror jag kanske mer beror på att det är en del spelare borta här som gör att det är en del nya spelare in och så vidare, och det, då kan det bli lite stressat och, men det har nog inte med någon guldrace att göra. Vad är känslan just nu i truppen då? Nej, det känns bra. Vi tycker vi gjorde ju en bra andra halvlek mot Mjällby, men Häcken, ja precis, samma färg nästan. I alla fall, så att vi tar med oss det och sen så tutar och kör vi på vår hemmaplan här nu på söndag. Jag var på väg, jag skulle hjälpa dig. Jag hörde det tidigt att det här kommer att bli mycket gulsvart här i laget.